stöttar oss nytt utseende och vi ska idag kolla på klotters destruktiva sida i samhället. Det här som ni nu ser, det är sånt som alla klottrare kallar för konst, graffiti och tags. Men i verkligheten är det bara skit rätt sagt. Det förstör och skattebetalarna får lägga ut massor med pengar. Vi ska lite senare i programmet intervjua en klottrare. Han var även med och gjorde denna sak. Som kanske är en sprayburk fast det är ingen som vet riktigt. Vi befinner oss nu i en tunnel någonstans i Sverige, i Slagsta.